Nu ska jag försöka förenkla lite grann för det här med logaritmräkning, för att det är ju inte helt lätt att förstå och inte helt lätt att utföra heller. Och då börjar jag med att kolla på formelbladet, för där står det logaritmlagar. Och det finns tre stycken. Och då är det så att log för x gånger y, då kan man dela upp den här en log, göra två loggar. Vi kallar det för loggar nu, fast det är logaritmer egentligen. Vi kallar det för loggar. En logg och gånger blir två loggar med plus emellan. Och så delar man upp x och y på varsin. Det är den första. Den andra, vi har logg delat, blir två loggar och minus emellan. Och den tredje, har vi logg, någonting upphöjt till någonting, då får man flytta det där upphöjda framför loggen. Sådär. Och jag ska inte visa så mycket mer var det kommer ifrån, utan hur kan vi använda det här och förenkla det någonting. Ja, vi ska kolla. 4350 i boken. Vi har log 2 plus log 5. Går att skriva på något annat sätt. Jag känner igen det här någonstans. Ja, vi har plus och vi har log log. Ja, det är ju det här va. Plus log log. Då kan vi göra om det så här. Så de här två loggarna slår vi ihop till en. Och siffrorna 2 och 5, de får vi ta gånger. 2 gånger 5. Och egentligen skulle man kunna sätta så här också inom parentes. Att båda de här hör till den där loggen. Log 2 gånger 5 är 10. Så vi har log 10. Så svaret ska man kunna skriva log 2 plus log 5 är lika med log 10. Det var. Så tar vi B. Log 750 minus log 75. Kan vi förenkla. Plus gånger delat. Här har vi minus. Så här är det vi har nu. Då gör vi det så där. Så 2 log blir 1. Och siffrorna när det var minus blir delat. 750 delat i 75. 750 delat i 75 borde bli 10. Och så har vi fått svaret 10. Log 10. Två till ska vi ta. 4332, vi ska lösa ekvationer. Fast jag tar bara en av dem, jag tar bara A med en decimals noggrannhet. Hjälpen för oss i ekvationslösning, det är att egentligen så tog vi 10 upphöjt i och så försvann 10 upphöjt i, sådär, det vi gjorde på förra genomgången. Men det finns ett enklare sätt nu. Har vi upphöjt i x, då sätter vi log framför på båda sidor. För gör man samma sak på båda sidor, då får man göra det. Precis som att vi tar plus någonting på varje sida eller delar på båda sidor. Samma sak med log. Ja, då har vi så här. Och hur var det med logaritmlagarna? Jo, nu ska vi använda den tredje. Vilket är den som vi kommer använda allra mest av. Använda oss av mest. Logg någonting upphöjt till någonting. Då får man ta det där upphöjda och få ner det framför. Och det är precis det vi vill göra med x:et här. Lösa saken när x är där uppe. Det är väldigt svårt. Så vi får flytta det där framför nu. Det säger den tredje lagen. Och då blir det gånger där. Och nu blir det mycket lättare. X gånger någonting. Vi måste ju dela för att få bort det. Och dela. De stryks. Nej, vi ska ju skriva ungefär lika med. Och log 12 delat till log 5 är ungefär 1,5. Så det här är stora användningsområdet av det här med logaritmlagarna egentligen. Och ni kommer att använda den en hel del framöver. Vi ska gå tillbaka till ett exempel som vi hade för några genomgångar sedan. Jag säger att jag
Sätter in 1 krona på ett konto. Räntesatsen är 15%. Och hur lång tid tar det innan jag har 2 kronor? Det här visar jag förut att man ritar upp. Man löser grafiskt, men vi kunde inte räkna ut det. Men nu kan vi det. Och hur var det då? Jo, så här såg ju grundformeln ut för exponentialfunktioner. Y:et, det var ju det nya värdet. C:et var det gamla. A:et var förändringsfaktor. Och X:et var tiden. Då använder vi oss av den här. Finns på formelbladet. Vad vet vi av de här sakerna? Det nya värdet, vet vi det? Ja, det är 2 kronor. Det gamla värdet, det var det jag satt in från början. Det var 1. Förändringsfaktorn, 1,15, eftersom det ökar med 15%. Och tiden vet vi inte. Då ska vi lösa det här. Till att börja med vill vi ha den här själv. Vi vill inte ha ettan där, så vi delar med 1. Ettorna stryks. 2 delat 1 är 2. 1,15 upphöjt till x. Och nu är vi precis i det läge som vi var här. Vi har upphöjt till x. Det vill vi inte ha där. Då tar vi log på båda sidor. Och har vi gjort så, då får vi ta x och flytta framför. Enligt logaritm log 3. X gånger log 1,15. X ska vara ensamt. Vi måste dela med log 1,15. Dela med log 1,15. Stryker. Och log 2 delat till log 1,15 är ungefär 5. Så alltså tar det ungefär 5 år innan jag har dubbelt så mycket. Det vill säga att det har blivit 2 kronor på mitt konto.